de la química. Fui la jefe de la liga de Ateneo. No, es el... Hallo. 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 Hallo, Ale. ¿No te contaba? No. Debe escribir eso. Ha, ha. Hallo. Ah, de mi tío, ¿eh? No. Hvorfor står ljud av det da? Skal den være av? Den er ikke av. Ljud av? Ja. Sånn er ljud på. Hva er det her da? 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 Hva er det her? Hva er det her? Hva er det her? Hva er det her? Det er veldigløse greier. Er det teamet, eller? Ja, det er teamet, men de funker vanligvis. Men det er det at... Vi drar jo den her også, ja. Da. Ja. Her var den også. Så... Du skal ikke sette i den andre huvudtalen, eller? Mikro. Nei, for da måtte vi krångle igjen. Jaha. Nå hørs vi, sier jo Sandra. Ja, det hörde vi. Ursäkt. Vi ursäkter allt. Det kramlar bara. Ja. Tjenare på er. Hur är det? Ja. Du vill komma då fram med sen. Jag var du. Som vanligt. Men det gör datamus. Så det ser ut som en snusdosa. Datamus har det då. Tjena jag också. Ja, jag ser liten ut nu. Ja, 2,5 kilo till så har jag gått ner 30 kilo. Jag har lite problem med foten. Så att det är ju meningen att jag ska börja gymma lite nu. Men jag måste vänta tills foten är bra igen. För jag har ju gikt, som sagt. Gick du? Gick du? Mm. Nej, nu får jag fan vad blir kaffe. Nu ska jag... Ja, men jag kan gå tillbaka lite. Titt, Andreas har inte snus nu igen. Ja, det snus på golvet. Stäng nu då! Farmor, ja. Kan du stänga in till dörren? Mm. Släpp en fisen nacken då. Tusen tack, Jesson. Kaffe. Du ser, du är så liten nu att jag kommer bakom dig här. Ja. Åh, ja mig. Jo, det är din snus sen sist du var här och lånade nu. Ja. Ligger en prilla på golvet. Ja, jag slänger in dem i käften tror han och så missar han. Ja. Kaffe med Marmite? Nej, usch.
fy faen. Jeg slipper en hål i nakken. Ja, jeg faktisk tar en liten dammsuger. Skal du dammsuge? Da får jeg opp siden da. Ja, men om den snusen med logget der sånn innan, så er det noen ting du har tappet lenge tilbake, da. Jo. For det er bare du som tapper dem på hjelvet. Ja, men. Ikke sånn. Allting har funket hur bra som helst. Har ikke haft en enda dumping, ja. Faktisk. Jeg tappet ingen snus. Men på så er det jorden å tappe den i fylla. Hallå, hva faen er min lapp der borte da, eller? Ja, precis. Hæ? Nye. Så lång lapp har du, pappa? Han sitter jo der og spiller i det. Ja, faen. Og mange sier at det hverken syns i ansiktet på meg. Ja, det gjør det. Skulle du ta bort det skjegget der, så skulle du synes han med. Dette skjegget vil jeg ikke ta bort. Du vet, over et år siden jeg kjørte live på min telefon. Så du får vise meg hva jeg gjør. Ja, jeg har kommet ihåg. Jag vet inte om man gör på telefon. Nej, men då får ni ingen... Det är väl typ på samma sätt. Då får ni ingen live den 20. Nu får vi gå in och pilla lite. Den 20, sen är inte jag hemma. Nej. Du är långt borta. Jag är långt borta. Jag tänkte jag skulle live lite från Mallorca. Ja. Om jag kommer på en ny. Mallorca. Mallorca. Fan vad roligt. Dra utomlands. Men det var inte så farligt dyrt. Två vuxna, två barn, 24 000 all inclusive. Jag har aldrig varit utomlands, ja. Jo, jag har varit i Norge. Ja, du ska ju till Norge den 18. Ja. Igen. Ja. Bara hoppas att kavajerna jag får plats i. Ja. Ja, den jag har den för plats i. Alltså plus ner i mitten står den och går live. Ja. Tjena Danne. Daniel Rudolf. Danne. Ja. Är det en till sån till mig eller? Ja, det är två stycken. Mm. Och så är det en clementin. Jag tar det finaste, ja. Tror jag de får det. Du klämmer ut på tiden, men vi ska inte äta skalet. Bara för att han är lite som på skalet så blir han inte så minig. Fan, Danne gör han. Ja. Fan, jag missar en del, ja. Sandra, har du lagt ut jättemycket eller? Får jag gå in och kolla sen? Jag har också missat. Nu med senaste veckorna som vi inte har varit live, som egentligen skulle vara live, har jag har bara chillat, ja. Bara tagit lugnt. Inte tänkt på någonting. Sen igår fick jag reda på att jag ska på samma sommarjobb som förra året. Så det känns jävligt gött. Kommer klara av det arbetet fanns mer bättre detta året. Ja, förstås. Ja. Foten kramar mig. Ja, foten alltså. Jag får fan med ta din nidna och röpa på ett ben. Ja, vad gör det, vet du? Eller så får jag hjälpa till fattstöga de dagarna. Som jag fick göra förra året. Vad fan skriver han? Jättehögt. Så
så mycket kom så sluta skrik. Vi har grannar. Skriker med rava eller det? Oi. Slicka datan blir ja, det behövs ibland. Åh, vad knakig armbågen, hör du? Ja. Ta den där då nu. Alltså? Ja, jag håller med till en, ja. Ja. Detta är väl att tappen igen, han kommer rätt i kaffe så det är så bra. Då ska jag till hjärna. Till datorn. Okej. Ja, jag vet hur köper han då. Fan. Ja, vad dyr. Liten och dyr. Fan vad jag var fem. Jag tror det var fyra eller fem. Ja, jo, jag fan. Ja, 5 000 tror jag var fem. Mm. Men det är ju som en spel-laptop då. Akta dig i en sån grönsak. Ser du dammsugor? Nej, vad fan sa det? Nej, någonting som jag faktiskt är jävligt förvånad över det. Det är ju att efter operation har gjort en penis. Jag har gjort en snopp. Nej, det ser ut som en elefant tycker jag. Nej, men någonting som är lite intressant, det är ju det här med innan operation så hatar jag ju broccoli. Nu älskar jag det. Så smaklökar har ju andres helt. Körv tycker jag smakar inte så där så jävligt gott längre. Nej. Nej, men nu har du skadat penis med bollar. Skala. Det kan ju också vara en elefant. Ja, men inte för att ta den där, men häng en knäck. Jävla tätt. Jo. Jag brukar skara så att det är som en gubbe så, och så den i mitten. När man drar ut den så blir det som en snarring. En sladdrig elefant, tror jag. Ja. Ja, vad är det? Blev uthängd på Facebook av en gammal gubbe som gjorde om min bild så att jag såg ut som en tjockis. Då hade han inte andra möjlighet. Nej, jag skriver på det. Jag ser grönsaker på bordet. Ja. Det är gröna saker det. Ja. Men hur är det med er annat då? Är det gött? Är det bra? Är det gött? Du får en tia. Lelgat. Du får en tia om du ser kuken. Nej. Du bara driver med mig. Vi skretar väl det. Du får en tia och en 20. Nej. Men lelgat, vi vill se din kuk. Nej. Det är jävla bra. Vad trött jag är då. Jo. Jag kan fortfarande inte äta dem än. Jag kan bara suga i mig saften.
Nu får du kunna äta. Nej. Ja. Nej. Känns inget bra. Du ska suga som en spädbarn nu då? Nej, jag tog ju på dem och sen suger jag i mig saften. Så fötter du ut på tallriken? Ja. Så jag har bort in dem, suger jag av. Mm. Och lägger han där sen. Mm. Nu tappar jag en på golvet. Nej. Detta som är en whip på golvet. Vad är det som tyger då? En tappar som är en whip på golvet. Ja. Nu ser man lite syra den här idag. Jag får. Mm. Läget är ju bra. Ja. Så du lägger upp spelvideos nu? Vad spelar du på något roligt då? Nej, det är ett tag sedan jag också var live nu, André. Ser du på Tinder? Stämmer. Nej. Nej, jag kan skriva det. Jag har chatten här också. Jag kan alltså ha försöttat då. Fan, jag syr det på telefon. Jag blev blött. Nej, jag tittar inte på Tinder. Jag har inte ens den appen. Hur du? Nej, ja. Okej. Spelar ni alltså streamar ni då på YouTube då eller? Jag brukar spela med jag får. Jävlar vad det rinner. Så men tryck in i truten och sug i dig. Jag kan inte äta fort. Det går ont. Vet jag vad. Du kan trycka in hela skiten och trycka på så får du safta. Nej, jag tror att panik kommer att spy. Känns det som. Du skulle ju bara skriva saft och spöta ut den på tallriken. Ja. Ja. Men jag spöter inte ut den där på tallriken längre. Men. Sveriges mästerkock. Sitter ni och pratar då eller typ Discord eller någonting sånt? Ja, snart så börjar andra tv-program och bondläpp söker brudläpp. Det är det här. Gäftning är förra året. Grattis då.
Ja, jag har strax varit giftet år jag också. 19 maj. Förra året gifte jag oss. Ah, okej. Okay. Typ som Mario Kart. Jag är på jobb redan. Hur går det? Nej, han har inte börjat jobba än. Han har inte börjat jobba än. Jag börjar 13 mars. Maj, men jag. Ja, då jobbar du. Om det är mars. Maj. 13 maj. 6 dagar innan jag var... Ja, ja Tobbe saknar jag. Ja. Vi satt och spelade igår faktiskt. Satt och spelade Call of Duty Modern Warfare 3. Det var lite roligt. Men jävlar vad jag skrek. Ja, jag blev förbannad. Ja. Det är inte spelet som skräckspelet eller? Nej, får skit jag nu. Nu var hemma. Det är roligt. Det ska vi göra idag då. Tjena Erika. Tjena Erika. Sebbe vill börja jobba nu. Ja, redan i mun. 13 maj. Ja. Nej, vi har faktiskt inte, jag har inte funderat på någon utmaning än i alla fall. Eftersom att jag har gjort operation. Men nu under sommaren så kommer det bli en del, det kommer det bli en del discgolf och fiskevlogger. Kommer det bli. Det kommer vara så mycket lättare för mig att fiska nu för att nu kan jag stå hur länge som helst utan att få ont i ryggen. Man får ont i foten istället. Ja. Och nu är det lite konstigt för att nu när jag sitter för länge får ont i röven istället. Hänger röv och kvar, tappar byxor och grejer. Ja, jag ska faktiskt dricka till julen igen. 4 juni. Erika, har du sett så roligt? Han har gjort en snarling. Det är hennes fel. Jag har skänkt massa snabblärmar. Jag kommer idag. Det där skrattar upp. Ja. Ja. Jävlar vad söta dessa var då. De är söta som fan. Damsuglar. Nej, ja. Damsuglar. Chilispritten har vi kvar då. Jag är typ halva kvar då. Lite mer då. Mm. Den dricker ni inte bara för att det är gott. Nej, den dricker du inte. Alls. Ja, om du vill ge fosterställning och skriker lite. Den står mer som en trofé nu. Ja. Gör den. Trofé. Åh, fy fan. Ja. Det var inte något gott. Det var extra mun var med. Ja. Nu har man fått in med en, ja. Börjar redan svettas. Mm. En dumping? Nej. Mm. Inte än. Känns mig svettig på armen då. När får man igen se maten flyga? Ja, just det ja. Ja. Man... Snart ingen flyg! För fan! Han var verkligen flög. Han var tvungen. Ja. Han hamnade på snusen. Oj, där är flög. Fan, jag var inte beredd på att du skulle skrika till dig. Åh, kul att jag tog hjärtat här idag. Ah, han drog oh. Vad ska jag göra? Ja, men fan. Den får man se mat och flyga så drar jag. Fast det är inte mat och det är skål. Ja. Men det var roligt. Ja, det var det. Men inte för mig.
Jo. Nej. Jag visste att jag började med hjärtmedicin igen. Jo. Det är bra. Jag fick utskälla eller utskällning av läkaren. Jag kan bara lägga den på högen här. Nu får han ha sånt på tre stycken. Vad är svårt för mig? Svårt? Nej. Svart. Svart. Mina glasögon är värdelösa, jag ser inte texten. Svart för mig? Ja, det är inte svart för mig. Då är det ditt internet som krånglar. Som det brukar vara. Åh, en katt kvar. Åh, oh, det är flög. Mm. Nu? Ja, det var dåligt internet. Jag kan inte få tillbaka, jag ser det här när jag flög. Nej, men det blir jobbigt. Det var väldigt svårt då. Ännu. Det var för långt. Ja. Så jävla fult. Ja. Hår i munnen. Det inte värre hår i maten har jag sagt. Nej. Det. Nej, men som sagt. Mitt mål med den här operationen är ju att jag ska gå ner till tvåsiffrigt. Sen se vart det tar mig. Det är klart du ska ner till tvåsiffrigt, annars har jag ingen vits att göra. Jag kan ligga på 100 också, det spelar ingen roll. Borde jag se bra ut? Kroppen? Ser bra ut. Ja. Mm. Nu ska jag inte väga 100 för din längd. Kan jag göra om jag har med muskler? Muskler. Ja. Kan vara fitta, vet du. En fitta! Fitt heter det. Jag gör det, jag orkar inte. Åh. Jag ser att han blir i pannan på dig. Jag skrattar ju med dig. Nej. Det blev lite fel när jag tänkte. När jag tänkte som jag skulle. Åh. Nu blir det varmt. Nu blir det hett. Det är ditt fel att det blir varmt. För du säger för mycket roligt. Så jag måste skratta. Ja, men det blir ju så när man inte tänker efter vad man ska säga. Och då blir det bara fel. Och då blir det rätt. Nej. Och då kommer det lite roliga kommentarer ibland. Ja. Luktar. Kanske luktar bättre nu än vad du kände för. Nej. Nej, du tänker på när du dött upp halva dosen i lappa. Må du gilla som fan. Efter det som jag inte tycker om att äta. Men gud. Men det kanske fungerar bra när vi är ute på inspelning. Hur mycket drar? Det vet jag inte. Jag har ju två paket sådana här. Får du gå och kappa in den i kameran, vet du? Så du får bättre connection. Ja, men jag tror den andra är att om du monterar på bättre ändå. Det låter ju kanske inte bra för en lass. Om du är erfarenhet då? Det har du erfarenhet då? Nej, det har du för att du är toalettdykare. Det är sommarjobb och så är det toalettdykning. Ja.
Keramikdykare. Tror du jag får plats i en toalett eller? Jag skickar den på posten. Här har du. Här har du. Luktar det inte? Jo. Nej. Selve mugg. Ja, det är selve doktormugg. Han sitter och väntar på Tobbe och hans... I hans DC. Det ska. Jag ser på mitt nu. När ska ni köra jultrapp med mig då? Aldrig eller? Fiseriet är igång, ja. Vänta ut tills jag släpper in bakom öre på det. Gör du det nu så flyger jag ut, ja. Du ska veta att det kommer fladdor i ögonknippen där. Ja. Yes. Hör du fisen, jag bara? Fiseriet är igång. Du får spola tillbaka lite om du inte gjorde det. Jag släppte en för dig. Jag tryckte så in i halvet. Spelar är ett tryck länge. Varför då? För att han har lagt ut sin ratt till försäljning. Varför? För att han är tvärkass. Han är tvärkass. Men han är dålig. Jämfört med din så är han jävligt dålig. Men min är ju ny. Oh, det var en dator. Ja. Det är lite... Private stuff. Oh. Inloggningar och grejer. Ja. Hoffa vill nog gärna spela Eurotruck med dig. Hoffa Gaming vet du. Ja. Tappat suget på truck. Ja, alltså. Jag tycker att Eurotruck Simulator. Alltså det är nice. Spel så. Om man inte har något annat att spela. Fan vad en flög där. Va? Va? Ja, just det. 30 meter upp i luften. Tjena, Hoppa Gaming. Tjena. Ja, man talar om trölla, ja. Ja. Nej, vi satt och snackade lite om Eurotruck Simulator. Om du kanske ville spela någon gång med farsan. Det är så tråkigt att sitta och spela själv. Ja. Det vill liksom vara många liksom, man kan köra såna karavaner och grejer och... Ja, det är roligt att köra tillsammans. Så är det roligt att se kolla på folk som kommer och kör förbi och så kommer de med råkor och snudde bort igen så de flyger upp i luften. Ja, det bästa var ju när Alex körde. När han körde så var det en, så skulle han köra förbi igen. Ja. Ja. Och då ser man i backspegeln så här att han så släp klappar till den här som han körde förbi så att han flyger över ett staket. Ja. Skratt då. Det är jävla roligt. Det är roligt med buggar då. Bugger. Man kommer ihåg det under den bron. Som var 20 meter hög eller någonting. Jag körde full fart och så bara... Var det stopp jämt under bron? Ingenting där. Ja. Jävla bugg. Ja, fast han har steam om, vet du. Men fast han är nybörjare på steam så att... Ja. Och även Discord. Ja. Ja, du spelar inte bara, vet du. Du spelar CS, Valorant, du spelar annat också. Scania-killen. 82. Är det på Steam där? Ja,
Scania killen. Ja, han kör Scania han då. Ja. Han kör Vovlov. Ja, blubblubb. Men hoppa, har du promos? Jag har ju allt jag vet nu. Ja, promos. Ja. Ja. Main minor. Jag har snart drog ihop 1 miljard kronor. Ja, jag kör med promos. Och utan. Ja, men farfan tycker om att köra promos han. Jag kör promos, ja. Jag har snart drog... Ja, jag har snart drog in 1 miljard ja. Kronor. Mm. Utan fusk också. Utan fusk, ja. Det är lite... Det är ganska många timmars köring. Ja. Det är... Skulle det försvinna så skulle nog farsan bli väldigt, väldigt ledsen, tror jag. Ja. Tja, Nisse! Tja, Nisse! Läget? Det är bara bra med oss. Hur är det själv? Åh! Oh, yeah. Oh, shit! Vad trött det var då? Mö. Tjena, tjena Sebastian. Hallå, Persson är redan. Ja. Det är roligt när jag kommer in folk. Det är det. Nej, men den gången hoppar kaos. Bad sina följare gå in och skriva. Åh fan, jag har på tappa haka. Ja, det är på skiten nu. Jag bara titt. Bara stel. Det är lika jävligt som vanligt. Ja. Det är bra då. Så nästa gång det blir live då, så blir det från Mallorca. Ja, då är inte jag med. Varken jag eller Tobbe med då. Det är jag och Ölen. Ja. Jag vet det. All inclusive, då får jag dricka som jag vill. Ja, men drick inte så mycket så att du tappar bort det då. Jag tappar bort hela telefonen. Ja. Jag är ganska ny på kanalen, men kan inte berätta lite vad ni har för planer för detta år? Ja, vi har inte så mycket planer detta år. Ja, men vi har ju lite vloggar och sånt framöver nu som kommer att bli. Ja. Discgolf och fiskning och... Ja, och sen så den andra kanalen. Vi har väl någon plan där också. Vi har ju 2 filmer ute nu. Plus att det är en i hemfrisyran som ska göras i ordning. Mm. Det är på Weird Ghost Sweden där. Ja. En lite spökjakt och sånt. Jag kommer ihåg det här, det var ju många som pratade på det att vi skulle göra massa sådana här spökjakter. Ja. Och nu har vi börjat med att det grann, men det kommer att bli... Så fort det blir tillfälle så drar vi ut och gör mer inspelningar. Mm. Inga utmaningar? Jo, alltså någon utmaning har det väl bli, men det kommer nog inte bli någon mängdätning. Nej, det kommer inte bli någon mängdätning. Det är sånt, det enda som klarar det, det är nog... Om André och Tobias kör dem. Mm. Och det kommer nog inte bli några typ chili-utmaningar eller någonting sånt för mig heller. Så. Det kan bli för mig framöver. Ja. Men jag måste jobba på min tolerans för den har blivit borta totalt. Jag är gärna med på mer spökjakt. Ja, det förstår jag. Du var väldigt nöjd. Jag vågade inte gå in där. Vi sa ju att det att skulle gå bort i, eller in i rummet längst ner där. Nej, jag vågade inte gå in där. Ja, hör på du, vad ska jag ta? Nej, mat måste inte vara inblandat, nej. Och det är ju samma sak med... Jag kan ju göra så här testvideos på olika... Ja,
Tänk till exempel USA-godis eller något sånt här. Surgodis. Det tycker vi är roligt att se, men Sebastian äter surt. Ja, fast jag vet faktiskt inte hur det är. Och jag var fasen hungrig. Så jag var hungrig varje gång. Bästa liven. Bästa liven och tusen tack, tusen tack. Tack. När får vi pizza? Där är vi hemma. Det får bli när vi är jättehungriga. Och vi har många. Så vi kan dela på det. Ja, alltså. Skulle du kunna ta en pizza live nästa live? Nej, det går inte. Ska jag ta den ifrån Mallorca? Ja, men alltså nästa live vi är här. Ja. Betalar du så? Ja, det kan jag göra. Inga problem. Det räcker med en barnpizza där. Så jag fick ju en ganska år. Fin summa på... Tillbaka på skatten. Mm. Men utav de 23 000 så har jag bara ungefär 1800 på. Jo. Jag är gärna med och äter pizza. Du är tjock, André. Ja, du är tjock. Oj. Nej, men sist när jag var hemma hos André. Ja. Då köpte ju jag en barnpizza. Han köpte en vanlig pizza. Ja. Han drog i sig en hel pizza på typ 5 minuter. Mm. Max. Och du hade din gölänge. Ja, jag åt 2 bättre och kroppmatt. Mm. 2 sådana slice på en barnpizza som är typ så här stor. Ja. Kroppmatt igen. Det är rätt ovanligt för att dig. Ja. Jag smörjer in med pizza. Innan operationen så kunde du äta typ 1,5 pizza utan problem. Mm. Och nu får jag... Ja, precis. Jag blir mätt på 2 knäckebröd med ost. Kan bli mätt att se på maten. Ja. Jag blir mätt på att jag ser den där, ja. Den där. Ser du? Ja. André åt sallad. Ät sallad, André. Ja. Men sallad är gött, men ja. Sallad är jävligt gött. Mm. Men jag ska ju inte äta sånt, jag ska äta mest protein här nu. Vad ska jag då? Ja, kan dricka såna här proteindrinker också. Du ska äta sallad, gubbe. Väldigt sugen på grillad Black Angus. Entrecote. Entrecote. Tänker flägga. Ja, men du skulle bli mätt på oss igen. Jag skulle kunna äta en fjärdedel av en flagga. Ja. Bröd, alltså äter jag för mycket bröd så blir det stött i magen också. Ja, då får jag ta bort bröd och äta bara kött. Ja, precis. Men du, jag kan ju göra så här en smärt burger. Jag trycker en stenhård så blir den platt. Nu får du äta den. Som du gjorde med sämna. Ja, jävlar vad, vilket helvete det var. Wait, det är inte så bra det. Men det var roligt att äta samma utan att använda henne. Vad jävla var skit i mål. Hela skit. Hela mustaschen och allting. Och bli näsa av. Men det var roligt med sådana här, när vi gjorde sådana här smoothie. Det var olika grejer. Napoleonsk pizza. Ja, pizza. Alltså, efter operation så känner jag att när jag åt pizza, då, alltså det var inte lika gött som det var innan operation. Ska gå och slänga sig upp och nu och se på nästa kock och nu käka. Ja. Ha det bäst och hälsa Tobbe. Det ska vi göra, vet du. Ha det gött, Jossi. Ja, du får ha det så gött. Ja. Därför du står bakom ICA och äter kolhäver då. Tack, du är jag nu.
Men kolsa var gött det. Jag fick alla där och kör. Nej, jag vet inte om. Det är gött. Jag vet inte om det är gött längre. Ja. Man måste ju prova allting på nytt, vet du. Men morsan han sparar lite broccolisoppa på dig. Släp. Mm. Broccolisoppa. Ja. Den var svingo. Jag hade ägghalver igår. Ja. Sebbe surströmming. Det finns en burk kvar i kylskåpet. Fortfarande. Jag kan skicka till dig i alla fall så kan du få äta den nu. Ska du inte skicka den till bror din då? Jo. Glöm inte att ta med den den 18 då. Men han ska inte dit. Mm. Han åker inte nerifrån Nässjö. Nej, för sig. Vi skulle ha tagit med den. Ja, men jag skulle ha tagit med den då, men det tänkte jag inte på det. Mm. Alltså, mina... Han var en annan som tänker på dem när jag var på en begravning. Då tänker på en surströmming. ska jag köpa ett kolhavata i morgon när jag ska åka till Åring? Men det är det att han är ju i Jossefors nu. Är han. Han åker på fredag. Otroligt, jag skrattar fortfarande åt svidderdansen. Ja, men den är rolig. Den är jävligt rolig. Ja, Tobias, det var han som såg till så att jag fick ont i ryggen. Han gott ju till svidder där så han ramlade över mig. Ja. Han ont i ryggen. Det smal så in i. Och håller han ute på TikTokken. Ja, men det vet du väl om. Det är klart jag har. Aj! Jag ser när han tappar ut det. Han trycker till med armbågen. Nu. Ah! När han tavlar höll på att gå till helvete då. Det är jävla kul. Nu sket jag med mig. Jag är på André. Det är en jävla lilla hurra. Det är jävla bra. Då kan du äta den själv. Jaha. Ska dränka in mig med surströmming. Tjena Viktor! Nu är Viktor inne nu. Hatta han är. Swedish Nightcore. Ja. Han kommer ju hem till André i juni. Ja! Mm. Så ska jag dit jag med. 4 juni. Nej. Ska du dricka en 4 juni? Jag har inte druckit en 4 juni. Du, jag ska dricka min första öl då. Juni. Du kommer att känna av det. Jag lovar dig. Du behövs inte mer än typ en. Mm. Men ta en sån där armbåge då. Då har du full hela kvällen. Jag pratade med Alex i Discord igår. Mm. Diana skulle köpa en öl åt den. Mm. Ja. Jag var bara jävla gött och grej. Bammel. Åh. Ja, det kommer bli billig fyllan nu då. För mig. Ja, den är inte dyr. Nej, det kommer räcka med en barf där ute och sitta här. Mm. Ta en Arboga 10-2, då har du full hela kväll sen. Nej, jag vill inte dricka så starkare. Jag vill dricka god öl. Ja, men dricka en sån starkare så bara behöver du ta några snutter då. Ja, men jag tycker inte Arboga 10,2 är god då. Den är god, men den är svinkall. Nej. Du har ice cold bitter. Nej. Mm. Nej. Då tar jag hellre en... Åh jävlar, min mage låter som din. Jaha. Jag köper ett flak öl och dricker Captain Morgan. Om du är smart så köper du inte ett flak öl och en Captain Morgan. Utan du dricker, för du dricker inte så mycket.
köper bara för så mycket kommer dricka under kvällen. Han kan spara han kanske vill bjuda. Nej, det ska han inte göra. Nej. Han ska köpa för det han ska dricka själv. För det är så han sparar pengar. Jag sparar inga pengar för att ge fan det. Kan... Han fick ju åka till Jösefors nu för att han hade inga pengar till mat. Ja. Mm. Han måste vara mer sparsam med pengarna. Måste vara försiktig, vet du, Pajk. Ja. Han försöker lära dem så mycket jag vet och kan. Ska köpa för mackan. Han kan väl köpa själv. Köper han lite, köper han till exempel lite grann nu och lite nästa månad, så har han till det datumet. Man behöver liksom inte köpa allting på en gång heller. Kan lägga små pengar på det. Hacken ska köra dig dit då? Ja, jag vet inte, ska Tobias ska också dit. Du och Tobbe? Ja. Ja, jag förstår väl att det blir väl jag som gör det. Ja. För morsan gör det inte. Nej. Jag tycker inte om att farmor köper de grejerna. Nej. Hon börjar på att bli gammal. Jag tycker inte om att köpa de grejerna heller. Hon är inte bra. Nej, men du kanske har lite mer kontroll än vad hon har också. Jo, kontroll ja. Men bilen har inte kontroll. Tycker mer om sprit än öl dock. Ja, men då får du köpa en Captain Morgan och kanske någon cider kanske. Du behöver ju inte överdriva den här köpingen. Tänk på att inte blanda för då blir det så jävla dåligt. Ja, tänk på att inte överdriva som är. Nej, ta lagom till stallet. Den sist köpte han på 1 och 3. Jag tror så till den här fan. På alkohol. Det var vad köpte du då? Han köpte öl. Vad köpte du då, André? Du köpte sprit, du köpte öl. Ja, öl eller mjöd ska det vara. Det är fan sant det. Det är godast med öl faktiskt. Ja. Mjöd är faktiskt gött också. Men inte för mycket för det. Jag tycker det blir för sött ifall det är för mycket mjöd. Men mjöd är gött. Ja. Nej, bara tjena, Beffen. Jag var fan inte igår. Ja. Får vi lite mer tummer upp så vore det roligt. Han köpte ett flak öl och tre spritflaskor. För ett och tre? Ja. Det var jävla dyra spritflaskor allihopa. Ja, men du vet, ölflakor går på kanske en max 350 spänn. Och sen spritflaskorna på det. Ja, det är över 200 spänn per flaska. Mm. Det är 400 spänn. Han köpte blanddrickan också. Åh herregud. Ja, det är till att överdriva. Men då är det bättre att köpa lite mindre alkohol då, så kan du köpa så god pizza. Ja, det bästa en kan göra det är att dra i sig pizza innan en dricker. Ja, så det inte blir så jävla dåligt. Ja, och sen bakfyller käken efter. Ja. Nej, för skulle du spy så har du någonting att få. Ja. Drack upp allt då. Ja, men du delar med dig också jävligt med. Nu har jag flera stycken som drar på. Ja, du får ge mig lite bara. Ja, men det bästa du kan göra det är att köpa pyttelite nu. Och sen som en annan månad framöver, köpa lite till. Det är lite faktiskt lite roligt att vara lite full så när en kör jultrack. För att en ligger med lastbil överallt. Ja, och du förlorar så gärna med pengar på. Ja, vad fan, jag har pengar. Ja, det är klart att Patrik kan nog komma. Men vart fan ska han sova då? Vart ska jag sova? I bil eller? Han har en säng och sen så har han två madrasser som är så här tunna. Du får sova på golvet. Ska du sova på golvet? Ja. Och sen så har han en tvåsits. Då kommer inte du komma upp dig då, morgon. Mm. Då kommer inte du ta dig upp dig då, sen. Jo. Det var jag tog mig då. Sist jag var det. Sömmer på en sån jävla månad alltså. Det är bara bra med oss för era själv.
Jag följer gärna med någon gång fast inte nu. Nej. Men det är i juni då. Juni! Har du druckit brännvin som 4 juni? Dra åt helvete. Dra åt helvete. Nej men som sagt, kläderna nu är ju fan tält på mig. Mm. Ja, de Nej, antar jag har snart gått ner 30 kilo då. Det är 2,5 kilo kvar. Jo, duktig bobe där. Mm. 22 eller 21 juni blir det. Är det en fredag eller? Då måste det vara. Ja, klipp mig idag med... Nej, vad säger jag? Jag har No. Det är en fredag. Vad är det? Jag har ingenting kvar att klöppa i hon. Nu måste jag ta fram jubel. Nej, inte den! Nej, inte den. Jag ska göra kvar den. Ja. Men vi har... Ja, nu blir det 4 minuter kvar i alla fall. För leven. Jaha, har vi satt en timme då? Ja, vad jävlar. Lite över en timme blir det, eftersom att vi kronar ju förut. Ja, men det får vi ju bjuda på. Ja. Det var rätt gött att sitta här ändå. Inte sitta vid datorn. Ja, jag har den datorn. Sitta på en skärm istället. Ja. Det är roligt att prata med folk om. Ja, det var ett tag sedan. Så förhoppningsvis då så lyckas jag få fram en liten live ner på Mallis då. Ja, om inte fler. Ja, vi ska ju vara där 5 dagar så. Ja. Sen blir det 5 streams då. Ja. Umgås med familjen. Ja. Ja, det är trevligt att se er också. Alltså, ja, vi ser er inte men vi pratar med er. Hallå. Men jag måste radera lite på telefonen för jag tänkte jag ville filma lite grann där nere. Ja, om du är smart så lägger du in det på ett USB-minne. Där du vill ha kvar. Jag har inget USB-minne. Nej. Och lägga över på datorn. Den andra datorn. Den lilla. Den lilla. Den lilla. Den. Mm. Den är ju perfekt. Vad fan heter den? Jag måste ha ett USB-minne. Ja, vi kan lägga direkt på datorn. Hur fan då? Ska vi fram den? Ja. Ska vi bara se över. Vilka är det nu? Ja. Du skrik. Du skrik. Jag är trött. Snupp. Snupp. Ja. Snuppskal. Han är ensam. Oh. Nu blir det snuppskal. Skal till telefon. Nej. Ja. Det är bara 6 personer inne så. Ja, de drar sig folk. Yes. Ja. Men är det mer ska jag säga? Ja, jag vet inte. Jag har ingenting. De kanske har några frågor. Det blir nästa onsdag. Nästa onsdag? Mm. Vad är det för datum då? Då är det den 17. Mm. Jag kan inte löva någonting. Nej. För jag måste hinna och byta över till sommarvecka. Och så måste jag plocka ur allt ur bil, bagagen och grejer. Mm. Hundur och allt möjligt. För att vi ska ju först åka till Norge. Då blir det den 24 då.
24. 23 kommer jag hem. Ja, ifrån Spanien. Mm. 24. Då blir det 24 nästa onsdag. Ja, för det 17. Sen så blir det 24 för att 14 dagar. Får se om jag hinner in då. Ja, jag kan vara ganska sliten efter resan. Ja. Ska ju jobba åt. Ja, precis. Så det kanske blir en live 24, ja. Kanske. Men jag ska försöka sanna i alla fall för att Mallorca. Ja, men det tycker jag. För att vilja se om det. Då får du på mina plater, Jon. Pläter. Ja. Vi kommer att fullt upp nu med däckverkstaden. Nu med sommardäck. Ja. Det är fullt av folk som ska byta. Jag ska ju in, den 16 klockan 14:30 och svir om två utav sommardäckar som är just sleten, så man måste byta gummi. Och det går på 600 spänn bara för två däck. Och det är lite dyrt. Eftersom jag har 19 tum då, så är det ju dyrare. Jo. Då blir det automatiskt. För det blir mer att göra. Mm. Ja. Nu ska jag kränga om däckarna. Varför går ju segare då? Nej. Men det blir ju det. Ja, det är större färg. Jo, men... ja. 19 tum vet du. Ja. Så jag slutar två den dagen. Ja. För att det ska vara där 14:30. Med lägga och sen så åker jag direkt hem för jag måste få på samma läcka. Ja. Du sa att jag har morsans bil och kärringarnas bil. Mm. Det tänkte jag att jag skulle se om jag orkar och göra nu till helga. Mm. Ifall det är väder till. Ja, precis. För det är väl fram till den 16 som det gäller att ha. Ja. Men jag har ju dubbfria vinterdäck. Så att jag vet inte, jag väl. Mm. Det går ju att köra länge med honom. Men... alltså, påminner igen garaget och ladda bilen. Mm. Han påminner igen som man gör. Mm. Ja, ja. Ja, men det var väl allting på andra liven, så får ni ju... ja. Ni får att se gött. Ja, får ni ha det så gött så länge så kommer det... förmodligen kommer live ifrån Mallorca. Mallorca med farsan och gänget. Jo. Ja, det blir nog mest bara jag tror. Jag tror inte Dana vill vara med i liven. Då var vi ju sist när vi var i Spanien. Nej, inte på liven. Nej, men på video. På video, ja. Mm. Ja, på video har jag nog... ja. Mm. Ifall det blir videos då. Mm. Och kanske jag vet någon live. Lite i bakgrunden kanske. Yes. Men ni får ha det så gött så länge. Så ja. Då kommer en live fram på. Framöver då. Ja. Oj, vad händer nu? Det var kring ryggen. Jag kan klä. Det var det kris idag. Jag trycker på sidan bara. Ja. Nej. Nu händer det någonting här. Mm. Jaha. Så. Okay. Ja, puss på dig med. I alla fall. Får ni ha det så gött. Ja, hej då. Hej på er.